Hejsan allihopa och välkomna till en ny video. Och idag så ser ni att jag har blivit lite mer mogen för att jag har klätt mig så här. Anledningen till det är för att jag kommer göra er blinda för att efter att ni har sett det jag har lagat så kommer ni inte vilja se någonting annat. Rulla introt! Right from the start, couldn't pull us apart. Ja, jag tänkte då laga den eminente rätten som kallas för svenska köttbulla. Så ja, jag bor i Sverige och därför ska jag laga Sveriges nationalrätt. Vi behöver mjöliga potatisar, ärlig svensk blandfärs, vi behöver lite grädde, ägg, lingonsylt. Så, det första steget är att vi ska skala potatis. Visste ni att det var Sverige som uppfann såna här Jonas-skalare? Det var Sverige som uppfann såna här, ännu mer svenskt. Och till skillnad från andra videor så är inte det här för att hylla Tyskland eller Italien eller någonting. Blablabla. Skit i det, okej? Vi ska hylla Sverige i denna video. Medan potatisen kokar så ska jag göra blandfärs. Färsen klar och nu så ska vi bara rulla de här till bollar. Men det är potatisen som kokar. Nu ska vi steka köttbullarna då. Ja, jag har stekt köttbullarna och nu ska jag lägga in det i ugnen. Nu väntar vi ungefär 15 minuter. 20 kanske. Sådär, vår potatis är klar och då ska vi bara lägga in klicksmör. Lite mjölk, lite mer mjölk och lite salt. Och sen så... Naja, lite tekniska fel där, men det gör ingenting för... Då ska man bara göra gräddsåsen. Sista steget och sen är den svenska husmanskosten klar.
Då var maträtten klar och ja, så här ser den ut. Michelinaktig, eller hur? Vi ska ta en köttbulle. Vi ska ta lite mos. Vi ska ta lite sås. Och vi ska ha lite lingonsylt. Fantastisk kombination av fyra olika smaker. Men fast det var. Nej, men inte sådär, jag menar såhär. Tack så mycket för att ni har kollat och ni får ha det så jäkla bra. Det har varit jättekul, ska ni veta. Att laga mat så här. Inte alls att jag har haft två katter som har försökt lite mycket för mig. Ja. Vi ses. Ha det så bra. Bye. Hejdå.